Biscaya Bay. Are you ready for us? One million souls. Ja, det känns lite som att jag är hemskt, men nåja, man lever en gång och inte kan ni låta det syskonen mig få ensam så det. Jag hoppas vi får lite kompisar här under vägen. Det var några segelbåtar som for hit oss med oss, men det är vissa som har försvunnit in i dimman redan så man vet inte riktigt. Men hoppeligen får vi någon som också ska över Bay of Biscay så vi har någon att hänga med. Syns i Frankrike minst så hej mamma, vi skickar det här på flaskpost. Jag var i vakt med pappa och så äntligen hittade vinden oss. Jag blev jätteglad så vi la upp seglen och allting. Så skulle jag dra då förseglet till andra sidan som man gör då man gippar lite sådär. Och så drog jag. Så revs det lite sönder. Och jag skäms jättemycket. Det var inte så bra. Men tydligen är den alltså den fastnade där uppe. Vad gjorde ni? Så, men jag hade en Snickers i fickan, men jag förde den bort för jag kände att inte jag var som världens Snickers idag. Så. Man är nog så. Det är första dagen på Biscay, alltså det som var, vad hade vi, kanske varit 4 timmar eller något sånt där, jag hade någon söndersegle så är det. Joo, putki on kunnossa, putki ei vuoda, mutta vesipupu Stefa sieltä takaa, niin se on pettänyt ja se vuotaa. Ja tässä Biscayan kaupassa ei ollut sitä Stefaa, niin me ollaan ilman Stefaa ja vuotaa niin perkeleesti vettä sisällä, mutta tämmöistä se on. It's the part of the show. Ja, men imorgon så hade jag kaffe och så spillde jag ut allt kaffe. Men rakt efter det så då kom valarna. Så vi har sett våra första valar. Det var fint, men de var långt bort. Men man såg dem. Såg dem lite det där. Komma upp till ytan. Det var mäktigt. Jättefint. Igår fångade jag en ungefär 15-20 kilos tonfisk, maybe. Jag var så tung så jag orkade inte riktigt nästan lyfta. Vi fick inte mer än 2 på båten. På saltvattenpumpen i motorn så där är en Stefan, eller en sån här som läcker. Så jag sprutar in hela tiden vatten i pilse. Försöker fixa med tejp, men som tur var inte det röret som hade rostat sönder utan det var en Stefan som läckt så på det sättet så var det tur i oturen, men nu har vi då resten av racet så får vi måste pumpa varannan tid, måste pumpa med det pilset och det fylls ganska snabbt så det sprutar vatten därifrån det motor. Men åtminstone så vet vi nu att det som här spricker inte sönder och börjar som brus utan det är som drizzle nu. Och här var jag
rädd hela natten och inte riktigt fick någon sömn för jag funderade att vitsi att det är rostiren och då är sprickor så då kommer en mycket vatten. Och vi är mitt på Biscaya och det finns inte sådana reservdelar här. Mina förväntningar var stora och skrämmande. Och jag trodde att det skulle vara ganska hemskt och stormigt och nu är det sådär bikiniväder. Men nu måste jag erkänna att igår på natten hade jag inte, eller då det skulle vara min tur så grät jag nog ganska mycket på kvällen för jag var lite rädd, mörkrädd och så blev det något läck där i motorn och vi tog in lite vatten och tänkte att allting spränger och det luktade diesel och hårda ljud och sådär så då blev jag lite sådär, tänker jag att se håller sina men nu är det nog fina pipor och jag hoppas att vi ska ha lite party sen lite senare idag. Man blir ju inte lugn så det är i själen då lilla syster Pyla där bredvid. Tårar bara rinner och jag är mitt på Biscaya och jag ska försöka godnatt, försöka bara sova. Och jag vet att och jag hör att farsan springer här och öppnar och stänger och sätter på motor och jag vet hur stressad han är och följer med i den situationen att vitt om det röret spricker sönder så då är vi som då har inte någon motor och det läcker. Men att det gick som ser bra ut och vi var till nästa hamn och där får vi reservdelar till vår Volvo. Men nu ska vi sätta på en grill så jag kan hända till att båten brinner upp. Så det här är något som man inte ska göra mitt på Biscaya. Grillikuumana. Okej Vicky, vad håller vi på med? Vi ska besättningen då vi är på mitten av Biscaya. Men vi funderar lite vi får först välja vilken. Ska jag ha rött eller blått? Ja. Så kanske inte den röda. Nej, jag tror det är blå. Ja, nej. Så den pikkuhiljaa börjar man tappa vettet men det vi mår bra. Hola! Joo, mä kävin vähän värjään tukkaa. Jotenkin tää meri-ilma, tai sitten on vaan ehkä mennyt näin. Tää suolavesi tekee kummia hiuksille. Me ollaan just ylitetty puoliväli Biscayaa, mikä on aika siistiä, koska ollaan vähän korjattu moottoria ja ommeltu purjeita. Mitäs muuta? Teurastettu kalaa. Pesty verta pois veneestä. Mutta on ollut tosi ihana meri ja ollaan voitu vaan chillailla. Ja ihan kivaa kaiken sumuja myrskyjen jälkeen. Nej, men vi har kommit över halva. Varit i bikiniväder hela tiden. Vi har sett valar och delfiner har kommit och sagt hej och sådär. Så var det riktigt bra. Bara förstås om båten läcker för det är pikkujuttu. Men vi har ätit gott och vi har sovit bra tycker jag. Mä en oikein luota näihin veneen tuulimittariin. Mulla on aina kun mä oon tämmöisellä keikalla niin oma tuulimittari. Ja nyt tietää, että se on vähän päälle 5,3 metriä sekunnissa. Ei tarvi reivata vielä, mutta sitten kun tää rupeaa niin väpättää ja menee tänne väliin, niin sitten ottaa ensimmäinen reivi. Ja sitten kun tää lähtee irti, niin sitten on kyllä voi vittu. Men nu är det lite panik sen att vad vi ska göra sen. Om det händer något på riktigt och vi sköt upp alla våra nödraketer. Hyvä! Det här är första gången jag har varit liksom från 8 till 12 så jag fick se solnedgången och mitt nästa skift börjar klockan 6 på morgonen och slutar klockan 10. Och imorgon borde vi vara framme någon gång på eftermiddagen eller kvällen. Och resan har gått mycket bättre än förväntat. Idag har varit en perfekt dag